tycker inte den perfekt alltså. Jag blir så trött på mig själv. Du får den. Jag vet inte Kalle om jag fixar den här. Det här är vad Kalle skulle kalla det sista dödsrycket. Det var det. Fick inte riktigt ljuga där. Upp till toppen av blocket. Ja! Yeah. Nej, åh nej, det är snö på toppen. Det går inte, jag måste vända ner. Då får du inte... Vad ska jag göra? Då får du inte ticka. Åh nej, jag måste ticka. Jag kan dö när som helst. Men det är värt det. Jag klarar det. Bra!